Idag är det måndag och det är näst sista dagen idag. Så vi ska åka och shoppa lite grann på Florida Mall. Yay! Och så ska vi på Disney World. Berg och damvanor! Hollywood Studios är lite nu taggade till 1000 i Oscar-väder. Åh, oh, det regnar! Och typ, och då brukar jag säga, bara, vad är det värsta med att det regnar? Och de bara, kommer typ inte på. Han bara, man blir blöd. Och de bara, ja, det är inte så hemskt. När man tänker på det är ganska skönt. Det är lite vibe att det regnar och jag känner mig glad att jag tog vanliga skor. Men är de i koffer? Står vi och väntar här på våran hiss. Om man står! Eller så kommer man inte. Jag har köpt en Mac-kudde. Jättefint.